Oh, hi. Thanks for checking in. I'm still a piece of garbage. Alltså, det känns ovant att ha platt hår. Jag känner mig så... Och så liksom, alltså, vad fan är det här för jävla place? Liksom... Boom. Man bara, så snyggt. Nej, alltså, jag har liksom varit hemma själv sen igår. Man bara, wow. Alltså, det var ju så mycket lättare att spela ut, liksom... Spela ut. Åh, alltså, varför har man platt hår, liksom? Ska man typ permanenta det till så här... Okej, men alltså, den absolut pinsammaste saken jag någonsin har gjort. Det gjorde jag igår. Ja, och efter det här så berättar jag liksom historien för mamma och pappa för att liksom... Men mamma stod i alla fall och garva ihjäl sig. Hon bara, det här måste du göra en video om. Och jag bara, ja. Varför inte skämma ut mig för liksom 25 000 till? Så att jag tänker så här. Jag frågade er på Instagram. Om ni inte följer mig på Instagram. What the fuck? Nu ska jag... går jag det nu direkt. Nej, men i alla fall, vill du se lite mer om mig? Eller inte direkt för att jag postar så mycket på Instagram. Men vill du supporta mig lite mer så gå in på Instagram och klicka på följ. Alltså jag kommer ju inte kunna inte röra mitt hår i den här videon, men okej. Varför pratar jag om min... Jo, just det. Jag alltså... För jag frågade er på Instagram om ni kunde skicka in saker som... Ni tycker är pinsamt, men som egentligen inte alls är pinsamt. Så jag tänkte att liksom, det passar ju perfekt med min pinsamma historia nu. Som jag för övrigt kommer att dra i slutet av den här videon. Så om du vill höra den historien så får du vänta till slutet av den här videon. Eller bara spola dit om du skiter i vad andra tycker är pinsamt. Men jag tror att det kan vara... Hej mormor. Hej. Vad var det jag skulle säga? Vi kör igång. Kan ju vara bra. Mm. Okej, jag tänker först ta lite grejer som jag själv har skrivit upp. För, alltså ni vet att jag har tandställning. Va? Ja, men ni vet att jag har tandställning. Och det brukar fastna jävligt mycket mat där. Alltså, jag brukar liksom kunna stå och rensa liksom en hel portion. Men i alla fall, nu vet jag att jag gillar mycket... frukt och grönt. Så att det brukar ju oftast fastna mycket spenat, broccoli. Alltså när jag äter äpple, alltså det är liksom ett brunt lag. För att äpple blir liksom brunt efter ett tag. Så när jag äter liksom så här, och sen leva, då är det liksom ett brunt jävla lager av äppelskrutt liksom, alltså. Yeah, tack, då vet vi. Det brukar oftast fastna mycket broccoli. På mina tänder. Och jag tänker liksom inte på det. För att nu har jag haft tandställning i typ ett år. Så att efter jag har ätit liksom. Och sen kanske jag och min pojkvän liksom börjar busa lite grann. Alltså busa. Men alltså ni fattar. Och då så här försöker jag liksom leka lite fin. Och så här. Alltså liksom så här. Om ni vet. Och så märker. För han säger ju liksom ingenting. För att det är så här. Men sen när jag går på toa och liksom kollar mig själv i spegeln. Så tror ni inte att jag har liksom haft en grön jävla broccolibit. Alltså mitt i fejan liksom. Hela tiden när jag har stått där och liksom trott att jag är snygg och bara. Så har jag liksom så här halva jävla middagen kvar i tänderna. Okej, det kanske inte är en sak som man tycker är pinsam men inte är pinsam. För att det här är en sak som är pinsam och som man tycker är pinsam. Men ja, min andra sak är när man säger något och ingen svarar. Alltså det här är typ största anledningen till varför jag inte pratar i sociala sammanhang. För att jag är så jävla rädd att när jag säger någonting så ska typ folk kolla på mig och bara... Alltså liksom så att de hör vad jag säger men de bara väljer att inte svara. Alltså man vill sjunka under jorden. Alltså det är så här, man bara... Varför sa jag någonting?
Ja, men jag försöker återkomma den här rädslan och försöka säga saker lite oftare. Nej. Alltså, side note här också. De få människor som liksom så här antingen stödskrattar eller typ så här stödsvarar eller någonting. Alltså, all kärlek i jorden till er. Alltså, det är så här. Man bara så, tack. Alltså, jag vet att det var så jävla tråkigt skämt, men alltså, tack för att du skrattar. Sen kommer vi till lite mer saker som man tycker är pinsamt, men som faktiskt inte är pinsamt. För att de här grejerna jag tagit upp nu är ju faktiskt ganska pinsamma. Men, alltså när jag var liten, nu är det en helt annan sak, för att jag gör det ju typ varje dag. Men, när jag var liten och liksom gick och handlade åt mamma och pappa, typ så här, ja, men när de frågar, kan du gå och handla mjölk, ägg, ett paket makaroner? Alltså, jag tyckte det var så pinsamt. Och liksom speciellt om man typ träffade på någon så här klasskompis eller någonting. Man bara, hej, jag ska bara handla till makaroner och ja. Alltså det är ju inte pinsamt för fem jävla öre liksom. Alltså alla handlar ju mat. Men alltså jag tyckte det var så, alltså jag, uff. Och inte nog med att liksom bara handla den där jävla maten. Så skulle man ju liksom gå med en kasse hem också. Och det tycker jag också var så jävla pinsamt att gå med den där jävla kassen. Alltså liksom, varför? Alltså, är det bara jag som har tyckt det? Eller liksom, makes the sense att det faktiskt är lite pinsamt? Alltså, det här skulle liksom vara en video om era pinsamma grejer. Men jag har liksom bara tagit upp mina grejer. Men, alltså, det här kommer en sista. Sen ska jag inte säga något mer från mina egna åsikter. Men, något som jag också tyckte var pinsamt förut. Inte nu längre. Men, att kolla posten. Alltså jag vet inte varför, men det var så jävla pinsamt. Och så speciellt när man liksom så här kollar och så var det typ ingenting i. Så man bara stänger igen och går. Eller typ om man kollar och så är det typ någon så här reklam som man tar med sig det och liksom. Alltså det är inte pinsamt alls. Men jag tyckte det var så, alltså jag var så här, nej jag gör inte. Eller typ vänta tills alla gått förbi så att man bara. Ja, för exakt sådär kollar jag posten. har du inte sett min senaste haul med JFR så kolla in den. Länk står i beskrivningen. Alltså, ta selfies bland folk. alltså det gör man inte. Alltså liksom, eller jo, det gör vad du vill, men alltså. Nej, alltså jag skulle aldrig. Nej, alltså jag är faktiskt en som faktiskt skulle döma någon som står. Nej, det skulle jag inte. Kanske. Nej, men alltså. Jo, vad fan, gör vad du vill. Men jag skulle nog inte gjort det. alltså, oh my god, det här är också så jävla sant. Typ vara ute och promenera själv. What the fuck, varför tycker man att det är stelt någonstans? Men alltså ja, det är så här liksom, vart fan ska du? Och så speciellt när man liksom går, och så stannar man, och vänder om. Och man bara, ja. Alltså, okej. Okay. Nej, alltså det har jag verkligen inte ens tänkt på. Även tar jag promenader varje dag. Alltså jag älskar ju liksom att ta promenader. Och promenader själv också. Alltså jag älskar ju att gå med min pojkvän, men alltså jag älskar att ta promenader själv också. Men alltså det är verkligen så här, alltså, vart fan ska du liksom, alltså, motionera liksom, alltså, vad fan är det? Alltså att betala med kontanter verkar ju vara den mest pinsamma grejen som existerar. Alltså jag tycker typ inte det. Alltså liksom, okej, okay, ja, vart fan har du fått tag på de där kontanterna liksom? Men alltså samtidigt. We all do it. Ja? Nej, men alltså. Du får väl typ växla dem med din mamma eller något då. Om det ska vara så jävla. Alltså. Ja. Sträckan när man ser sin vän men är för långt bort för att säga något.
så går man helt tyst där liksom så här. Alltså ni kanske märker hur mycket jag strugglar med mitt platta, äckliga hår. Alltså det är så här, när man ser sin kompis ska man liksom bara stirra rätt på den bara. Eller ska man liksom säga, oj vad fint väder vi har idag. Nej men hej! Vad du där? Alltså ibland undrar man ju liksom hur lågt vissa har sin skämgräns liksom. Skämgräns. När någon lägger ut en bild typ från en restaurang och man vet exakt var det är tagen. Och då sitter du hemma och kollar på din mobil och skäms ihjäl. Alltså, okej, nu dömer inte jag dig, men alltså liksom så här. Det är inget att skämmas för. Det här kan man ju skämmas över lite mer om man säger så. När man typ tappat ett papper på marken och det blåser så man måste jaga det. Alltså, eller typ så här när man tappar en pingisboll, alltså. Alltså det är speciellt det där liksom, man går där med böjd rygg och liksom sträcker sig ner för att hämta den och så flyger det iväg och så man ställer ju sig inte upp och liksom går vidare och försöker ta den utan man fortsätter gå där böjt och bara ja, man kanske inte låter så där men ni fattar vad jag menar. Köpa typ endast en gurka. Man bara, ja, vad ska du göra ikväll? Alltså jag är typ den, bland den pinsammaste människan, när jag ska. Men den här grejen hände mig för någon dag sedan. Alltså jag gick så här på väg hem från skolan, så gick jag i korridoren. Och sen sitter det två tjejer liksom på vägen som jag går förbi. Och så bara liksom helt plötsligt så säger de hej hej. Och jag bara hej hej. Och så inser jag att de pratar i telefon. Alltså... alltså liksom så här, fan vad man skäms. Jag gick där och bara... ja, vem tror jag att jag är liksom? Alltså varför skulle hon säga hej till mig? Att panta. Tänk istället på hur gott du gör för världen. Istället för hur pinsamt det är. Man bara, ja, lätt. Alltså, ja... när man går ut från toan och det står massa människor utanför och väntar. Man bara, alltså, det var inte jag. Det luktade sådär när jag kom in. Alltså, det är såhär, alltså... jag spydde på min killes familjemiddag. Rakt på bordet. Alltså, okej, okay, alltså det är faktiskt jävligt pinsamt. Mm. De bara, alltså du kunde ju sagt till om du inte tyckte om maten. Skratta högt. Alltså det är det bästa som finns. Alltså skäms du över det? Nej. Att riva upp en binda. Alltså liksom kan de göra de där grejerna så att det låter lite mer kanske. Det är som att liksom hela jävla jorden ska gå under bara för att du öppnar den. Så här, säga ett skämt som man tycker är asroligt men som ingen fattar. Alltså kan inte bara liksom, som sagt, alltså stödskratta. Alltså i sådana situationer, bara alltså, snälla. Var en decent human being och bara stödskratta. Alltså den jäveln som bara... va? Jag fattar inte. Nej, kanske att man behöver lite IQ för att fatta mitt skämt. Alltså helvete vad mycket grejer ni skickar in. Jag säger så här. Om ni vill ha en del 2 på det här så får ni klicka på tummen upp, kommentera någonting, gå in och följa min Instagram. Prenumerera, vad mer? Nej, jag ska göra. För jag ska ju också ta och berätta min sjukt pinsamma historia. Alltså det här speglar bara lite av min personlighet och liksom tycker ni inte om den... då är du en jävligt boring människa. Ja. Okej, så här låg det till. Jag var på väg hem till min syrra som ligger ungefär 10 minuter härifrån. Så jag hade ryggsäck, inte riktigt för att det spelar någon roll, men jag hade ryggsäck. Och så var jag snart framme. Det var liksom så här, den sista minuten liksom. Då ser jag min syrras pojkvän åka förbi.
Jag tänkte bara, vad fan, varför stannar han inte liksom så här liksom, hallå, du känner väl igen mig liksom. För medan, alltså, jag skulle väl ändå säga att vi är ganska bra polare. Mm? Han bara, ja, visst. Nej, men så jag känner liksom så här, jag ska hinna liksom ikapp han. Så att, ja, men jag kan säga hej liksom. Så jag håller i min ryggsäck. Alltså det här är också den typ, alltså, pinsammaste grejen man kan göra. Springa med en rygga. Så jag springer där. Alltså liksom, alltså, så jävla fult. Men jag springer då för att hinna liksom ikapp. Och så ser jag att han precis står parkerad utanför lägenheten. Så jag tänkte bara, yes, han har inte hunnit in. Och han sitter där i bilen med ena benet ut. Så jag ser ju att det är hans jobbarbetsbyxor. Men så hoppar han in igen och stänger dörren. Så jag bara, yes, det här är min chans liksom. Så jag bara trippar. Alltså liksom inte så här gå fram som en vanlig jävla människa. Utan nej. Alltså skutta fram liksom. För jag var så liksom så här, nu ska jag skrämma han. Så jag skuttar fram. Och så precis innan fönstret, alltså på bilen. Så hoppar jag och bara, buh! Alltså liksom skrämmer han. En liten millisekund efter jag liksom tagit det där skuttet och skriker liksom vid det här fönstret, så inser jag att det är fel person. Det var inte min syrras kille, det var inte liksom min polare där i bilen, utan det var en helt random människa som måste trott att jag är från vädret, alltså. Oh my god, vem hoppar framför en bil? Och alltså efter det så skäms ju jag ihjäl. Och jag bara inser att liksom, fuck. Alltså, vad har jag gjort? Så bilen står ju liksom precis utanför porten. Så jag, fort går till den här jävla porten. Slår in koden. Det är fel kod. Jag slår in den igen och bara, vad fan var koden? Ta upp mobilen och bara ska ringa liksom syrran och liksom såhär, vad fan är det för kod? Och då kommer ju min syrras kille då, vid dörren. Och öppnar dörren och jag bara, jag trodde det var du. Alltså, jag bara, nej. Och han bara, va? Och jag bara, jag hoppade framför fönstret och trodde att det var du i bilen. Han bara, oj, blev han rädd? What do you think? Alltså okej, okay, så här i efterhand så känns det liksom lite roligare än vad det kändes just då. Så jag tänker ju liksom att jag bippar på det här för att... Alltså det är ju liksom jag i ett jävla nötskal. Så jävla dum. Men det här var i alla fall allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och vill klicka på tummen upp och prenumerera och allt sånt där, ni vet vad det är. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Puh, jag var tvungen att kolla på att micken var på. Man bara, alltså, om den inte hade varit det. Alltså, jag hade bara, fuck allt det här. Alltså, radera mig. Nej, jag ska. Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Jag hoppas att du tyckte om den. Hej då.